Och välkomna hit, båda bröderna Andreas och Thomas. Tack. Kan väl låta tittarna roa sig med att gissa vem som är vem? Det är inte svårt. Är det inte det? Nej, nej. Jag har ens sett mig lite längre, vet du. Det syns när jag sitter inne. Snygg straff du gjorde. Ja, eller jag brukar faktiskt få den kommentaren. Mm. Vad duktig du är som tog straffen. Mm. De brukar inte säga att jag är Thomas. Mm. Men det är ju så. Thomas, Andreas. Mm. Tyckte jag var med lik, eller? Vad sa du? Var jag med lik på klippet? Ja, det tycker jag absolut. Det är 22 år sedan. Ja, jag vet. Och det där har vi sett förr. Men det går ja, inte att låta bli. Det intressanta är ju att folk säger, fasen, du ser ju likadan ut. Ja. Vad tycker du själv? Och det betyder ju att jag såg väldigt gammal ut redan då. Hörrni, det är ju bilder som... Väcker det några känslor fortfarande hos dig? Eller har du sett dem så många gånger? Ja, det känns som en sån här utomkroppslig händelse. Att man tror inte själv att man har varit med om det där. Utan var det verkligen jag? Var jag med under de omständigheterna? Mm. En sån viktig fotbollsmatch. Men är man liksom medveten om att säga vad rör sig i huvudet de där sekunderna? Då när jag var med på de här straffarna och tog den här straffen, då var jag så... Alltså, det vet ju själv ibland när man är totalt fokuserad. När allting flyter, allting går av sig själv. Jag tror, när en kvinna föder barn kan jag tänka mig, men det är ungefär samma känsla. Man är så inne i det man ska göra. Så tiden finns inte, utan du ska göra det här jobbet och du är inne i någon slags zon, något fokus. Ja, det är otroligt. Att missa måste vara ett rent helvete å andra sidan. Ja, de som gör det blir ju åkomna resten av sitt liv. För det. Ja, resten av sin fotbollskarriär. Vad var du, Andreas? Jag satt hemma i Borgholm tillsammans med vår storbror Stefan och såg hela den här tillställningen 94. Helt fantastiskt. Ja. Och när du närmar sig till det här straffdramat, då säger jag till storebrorsan Stefan, nu kommer Thomas ta minst en straff. Och vad händer med mig då? För folk pekade ju redan då på den tiden. Titta, han tar ju den här straffen och vi blir så glada. Stefan hoppar ju rätt upp och förstör hela golvet i vårt hus. Och sen på kvällen går vi ut och kollar läget. Och på morgonen efter så går jag och Stefan på stan tillsammans med våra fruar och barn. Och drar en sån här liten kärra med barnen. Och så står folk och pekar, vet du. Där går Thomas Ravelli i Borgholm. Tog sig från San Francisco till Borgholm. Dagen efter var jag i Borgholm. Du vet är du redan hemma? Ja, det är helt kaos. Så det var en fantastisk upplevelse. Vad tänker du då när de tar fel? Vad tänker jag då? Jag är så van, vet du. Mm. När jag säger alltid, det är inte jag, det är min bror, brukar jag säga. Då undrar de ju lite. Mm. Har du frestats att luras? Nej, jag är världsmästare på att vara mig själv. Ja. För jag tränar på det nästan för varje dag. Han lurade ju mig. Thomas lurade mig direkt. Ja, precis. Ja. Mm. Du gick på det också. Jag gick på det för att bli så osäker. Gick du men på då det? Var inte du i rummet. Nej, så men du ser skillnad på oss nu. Mm, nu ser jag skillnad. Ja, okay. För ni är enäggstvillingar och det visste ni inte från början att ni var. Det fick ni reda på här om året. Ja. Precis. Ja, det var 2-3 år sedan. Ja. Vi var ju två moderkakor när vi föddes. Mm. Så att då antog de att vi var två äggsta. Mm. Men vi har alltid haft på känn att på något vis... Att ni är tvillingar visste ni, men enäggstvillingar, det var det som ja, var. Ja, absolut. Det är tvillingar. Men enäggst, det var ju någonting som vi förstod att det var. Det fanns ju någonting där hela men, tiden. Men det som är intressant, ni har växt upp i en stor familj. Ja. En sån här vagabondfamilj. Ni har flyttat eftersom pappa var... Pappa var provinsialläkare. Ja, så att ni flyttar runt i hela Sverige. Och i varje stad föddes ett syskon. Barn, ja. Exakt. Syrran är född, äldste brorsan är född i Vänersborg. Ja. Syrran är född, står hennes pastor i Jukkasjärvi. Och sen Säffle, Stefan brorsan född, sen Andreas, jag i Vimmerby. Och sen lillebrorsan född i Åtvidaberg, bodde vi då, i Linköping. Och pappa och mamma har italienskt påbrå? Ja, österrikiskt kan man säga. Ja. Sydtirolen kommer ju pappas sida från, men mamma från Österrike då. Men det är spännande här, för det måste ha varit pappa som var fotbollsintresserad, va? Ja, men han hade inte bollsinnet. Det var mamma som hade bollsinnet. Hon blev ju veteran i SM när hon var 50 år. Hon började spela tennis när hon var strax över 39 år. Hon började. Mm-hmm. Och sen vann hon faktiskt veteran SM när hon var 50. Tennis. Och slog pappa i tennis och badminton. Pappa la jag på en gång. Tyckte det var roligt för stryk. Vet. Men han följde med och mamma följde med när ni blev fotbollsintresserade. Och inte bara ni, det var flera syskon, va? Stefan höll ju på med fotboll. Han var ju riktigt duktig. För det var ju så att från början var väl du den som var verkligen bäst, va? Jag har ju... Alltså Thomas var ju katastrof utespelare när han var 11-12 år. Han fick ju inte vara med och spela, satt mest på bänken. Mm. Så pappa ringde ju tränaren och sa att om inte Thomas får med spela, då ska inte Andreas och Stefan heller spela. Mm-hmm. Så det var ju lite... Tror du det hjälpte? Gjorde det? Nej, jag fick inte spela ändå. Sen när jag var 12 år så dök inte vår målvakt upp.
Okej. Okay. Då sa han, hoppar du in och ställ dig i målet för du är så dålig ut ändå, sa han till mig. Då hittar jag min plats. Plötsligt. Men det är ju mycket tack vare pappa det började med fotboll. För han var ju sportintresserad och fotbollsintresserad. Och framförallt Åtvidabergstiden från 64 till 69 där han var, jobbade tajt med Julle Gustafsson då, som var tränare i Åtvid. Då fick vi ju följa med och skaffa våra idoler på den tiden. För att det som man såg sen när man läser och går tillbaka och läser mer, då var det ju du som väldigt mycket var i fokus under ganska lång tid. Ja, alltså jag var ju före Thomas i det mesta. Vi behöver räkna upp före Thomas. Ja, han föddes ju först. Ja, vänta på en halvtimme innan han vågade dyka upp där. Nej, men jag var ju först i landslaget. Det var ju först i Östers A-lag i Allsvenskan. Först till Blåvitt. Mm. Han gifte mig först, han skaffade barn någon först. Någonstans såg jag att du har sagt att Thomas ändå är lite bättre. Nej, men så jag har ju krattat manegen, öppnat dörren och så kommer han efter och gör det lite bättre. Det får hur har det varit då? Nej, men jag är ju en storbror, så det är klart jag ska öppna dörrarna. Jag älskar ju min brorsa, han är ju... Vad härligt, gjort... någon som bara öppnar dörren. Andreas har också varit duktig på det. Han har ju varit mittback, spelat 41 landskamper. Men framförallt i civila biten där han har jobbat som exportchef på... På två väldigt stora företag. En man ligger ner i. Och en man dricker ur. Okej, vi går tillbaka. Så att han var duktig i min karriär med efter min fotbollskarriär. Så. En gång, eller om det var fler vet jag inte, när Thomas står i mål och du spelar i laget som spelar... Blåvitt. Blåvitt, jag gick ju till Blåvitt 87. Då ville du inte göra skjuta på din brorsa. Får vi verkligen berätta, det är preskriberat nu. Nej, men det, då Öster kan man ju berätta. Öster har spelat och Öster har spelat i 18 år och Thomas står i mål och vi spelar på Gamla Ullevi. Öster behöver en poäng och det är väl 10 minuter kvar matchen blir hörna. Och bollen kommer till mig och jag ser att jag kan nicka den här mot mål. Jag vet inte om den går in. Men jag gör en sköldpadda istället. Och du vet vad det är, va? När bollen kommer gör man så åker den rätt över huvudet. Så. Och så nickar jag till... Alltså nickar jag tror Thomas hade tagit. Jag har aldrig gjort ett mål på dig. Men vad tänkte du? Det måste ha varit jättesnabbt. Du kunde absolut. Inte. Det var ju inte, det var instinktivt. Det var ju helt reflexmässigt. Så. Du ville skydda din brorsa? Ja, nej, men absolut. Jag kände för klubben. Jag tyckte, jag kan inte göra mål på Thomas. Det går ju inte. Vad blev man? 1-1 blev det. Men det trillar ju ändå ur sen. Sen kom han ju efter till Blåvitt 89. I skolan då? Vi har ett tema nu den här veckan där vi har lyft fram lärare bland annat. Jag vet inte om ni har någon sån där lärare ni minns. Men det måste ha varit väldigt svårt att vara lärare och inte kunna skilja på er. För ni var ju väldigt lika, det kan man ju se på bilder. Mm. Och är lika. Ja. Var ni lika som personer också? Jag var nog mer busig, ja, tror jag. Du var det? Ja. Han var rätt jobbig faktiskt, Thomas. Jag fick ju ta hand om honom där. Nej, men alltså, vi gick ju i samma klass. Vi flyttade till Växjö från Åtvidaberg 69. Då skulle vi börja fjärde klass. Då gick vi i samma klass i början där. Två månader funkade det, men det gick ju inte för att vi bytte ju platser och lurade lärarna och kunde inte sitta still och så vidare. Så till slut sa ju pappa då att om den av er som byter klass får 50 kronor, sa han. Och jag som var så snål, jag tog ju det direkt. Så det var ganska klass. Mycket pengar då. Spänn 69, nej jag vet inte. Jag du bytte direkt, men var jag det bra? Jag köpte aktier från pengarna faktiskt. Fermenta? Nej, det var faktiskt bättre, för de är uppe i 1 200 000 nu. De du köpte för 50 000. Nej, jag skojar. Jag skojar. Ja. Men det var det bra att bli separerad, för ni var ju så himla tajta och verkade rätt. Nej, men alltså vi var ju tajta ändå. Ja. Det var, och sen just att när det gäller idrott och så var det ju mycket konkurrens och vi spelade pingis mot varandra. Man hade ju alltid någon att spela med. Ja, vi spelade tennis eller vad vi nu höll på med. Vi höll på med massa olika idrotter. Man kunde ju skjuta på varandra när man spelade fotboll. Så vi gjorde ju alltid någonting. För det, när man träffar er så här bara kort här ute så verkar ni ha kul ihop. Man känner ju att ni liksom... Ja, vi kan både... Det är en snygg frilla vi har där alltså. Det är modernt nu, va? Är det inte det? Vem är vem där? Det är jag till höger och Thomas till vänster. Okay. Men vad vill jag säga? Jo, men Thomas var ju alltid lite bättre än vad jag var. Han är bättre i mig i en enda sak var jag bättre. 50 meter bröstsim. Okej, det är bra. Hur kul är det? Va? Han var alltid lite bättre. Så det, jag fick ju kämpa och Thomas hade mer talang. Ni jobbar ihop nu, men ni ska också göra ett tv-program här i TV4. Exakt. Och det är ju roligt namn bara. Det är kul på det där programmet tycker jag. FC Nörd. Mm. Ni är ju nördar själva kan man säga. Ja, eller har varit fotbollsnördar. Ja, ja.
Det är nog nörda alla människor. Ja, men det är de som verkligen snöar in på ett intresse. Och det är inte fotboll som de här personerna ni ska träna har nördat in på. Utan det är helt andra grejer. Ja. Men ni ska göra dem till ett väldigt bra lag. Ja, ja. Det var ju busenkelt, eller Thomas? Det var inte lätt. Ja, det är de här killarna. Alltså, jag tror de fick... Jag känner ju själv att jag fick någonting med mig som jag aldrig kommer att glömma. Vad var det då? Nej, men den här känslan av att man har skoj tillsammans, man har upplevt någonting tillsammans. Och vissa av killarna kom man lite närmare än andra. Och jag fick ju lära mig väldigt mycket också, tycker jag. Sen tror jag, killarna kommer ju aldrig att glömma det här. Det finns ju en kille, det är flera, men vi har ett klipp här där det är en som möter det första gången och inte tror sina ögon. Är det Jörgen? Måste vara Jörgen. Det är Jörgen. Vilken fantastisk kille. Det är vi som ska vara era nya tränare. Alltså det är att han är... Nej. Alltså. Vi ska coacha er, peppa er. Ett av mina mest episka minnen är när han tar den där 7-6 straffen. Alltså. Och så dyker han upp här. Jag har svårt att greppa det alltså. Vi ska bli coachade utan min fotbollssyndrom. Hur kult är inte det? Titta. Och han dataspels nörd. Ja, det var Thomas och inte dig. Nej, men jag så var vi det. Jag menar, absolut. Jag fick en fantastisk relation till Jörgen. Det är en sån människa man verkligen unnar allt gott. För ni blir lite berörd av honom. Ja, absolut. Ja. Vad var det som berörde er? Hela hans historia om sjukdom och vad han har fått åka ut för. Mm. Och, sen att han, och sen att han är så mjuk. Mm. Så otroligt snäll kille. Och lyckades ni bra? Det kommer vi få se i programmet. Hur väl ni lyckades. Sen får vi ju besök av en massa andra människor också som hjälper oss i det här uppbyggnadsskedet. Det är du som är lite av en huvudtränare. Ja, alltså jag har ju tränat Östers IF i Allsvenskan för 19 år sedan. Och så vidare. Men samtidigt, för mig och för dig Thomas, jag menar, ska man göra någonting som man inte är bra på, då tycker man inte det är kul. Alltså, det du är bra på är roligt. Mm. Det viktiga för oss får den känslan att de tyckte att det här var kul. Ja. Det här, och komma dit, bara komma dit att de tycker det är roligt med bollen. Ja, alltså, de tränade ju själva helt plötsligt. Mm. Aldrig hållit på med fotboll. Vi måste gå och träna själva. Fantastiskt. Hur ser man att till exempel någon är målvakt snarare än utespelare? Han snackar väldigt mycket. Var det någon av dem som du direkt såg vem det var? Det var han med hatten. Niklas med hatten. Ja. Han blev målis på en gång. Ja. Jag vet inte. Men sen Thomas, han var ju inte så bra ute. Nej, det var ju så. Vi tittar mycket på han spelade ute i någon match också, så var inte bra. Inte bra. Satt han i mål. Det var som i min karriär. Ja. För ni har varit väldigt måna om att i de pengar ni har tjänat i er företag, att ni ska också betala tillbaka till idrottsrörelsen, absolut, till unga människor som ska få en chans. En krona per paket går till Friends till exempel. Mm. Det är väldigt viktigt för oss. Mm. Och även då de pengarna som vi har fått in så går ju faktiskt minst 30% tillbaka på en gång. Mm. Vad betyder det att hamna i ett lag och hamna i idrott på det här sättet? För det är ju att få en tillhörighet också. Det är det här programmet lite visar. Det är ju någonting som de här killarna säkert har saknat. Mm. Att tillhöra ett lag. Mm. Får göra något tillsammans. Och det är ju en känsla. Det kan du förklara med. Jag tror att de har suttit där vid sina dataskärmar alldeles ensamma. Mycket ensamma. Mm. Jag tror många har varit av dem. Och de har aldrig upptäckt den här känslan av att tillhöra ett lag. Mm. Där man hjälps åt och försöker utvecklas tillsammans till någonting. Inte bara individen, utan att gruppen funkar. Mm. Och det tror jag, alltså det är många i dagens samhälle som egentligen skulle behöva vara med i ett lag för att lära sig den här känslan hur man samarbetar och hjälper varandra i livet. Och att det är det som är glädjen egentligen, att man gör det. Och andras olikheter, det tycker jag också är det. Det är som en individuell idrott, om du får framgång och du vinner ett OS-guld och du är höjdhoppare exempelvis. Vem ska du fira det tillsammans med? Gör du det med ett fotbollslag så känner ju alla samma känsla. Mm. Och det är så mycket, även om det går dåligt. Att man kan hjälpas åt. Ja, det ska bli jättekul att se. Mm. Premiär 22 mars. Mm. Väldigt roligt. Vad sa du? Kommer ni sitta så då? Ja. Man vet ju aldrig hur det kommer bli. Nej, men jag tror det kommer bli jättebra. Vi har sett lite och det ser väldigt kul ut. Mm.
Tack för att ni båda kom hit. Tack själv. Så mycket.